Hej! Du som tillhör målgruppen studenter med funktionsnedsättning som studerar här vid Högskolan Väst. Har du ansökt och fått beviljat anpassning vid examination i ditt NICE-besked så är det väldigt viktigt att du kommer ihåg att i rätt tid ta rätt kontakter så att du kan få anpassning i din examination. Om du ska genomföra en salstentamen på någon av våra campus så är det viktigt att du kommer ihåg att göra en anmälan via Mina sidor och LADOK. Anmälan öppnar 25 dagar innan och stänger 8 dagar innan salstentamen. Du ska även skicka ett mail till tentamensanpassning.hv.se och det gör du senast 10 dagar innan salstentamen. Vad du ska skriva i ditt mail hittar du i ditt NICE-besked. Ska du göra någon form av digital examination, till exempel hemtenta, dugga eller inledningsuppgift, så ska du ta kontakt med din examinator eller ansvarig lärare i samband med kursstart. Då behöver du ha en anpassning vid examination som ett besked i ditt NICE-besked. Tillsammans diskuterar ni hur dina behov ser ut för den här enskilda examinationen och sen tar examinator kontakt med oss på Funka innan de återkommer till dig och talar om exakt hur din anpassning kommer att se ut vid den här examinationen. Har du frågor om ditt nice besked, så tveka inte utan ta kontakt med oss. Studerar du vid högskolan och tillhör målgruppen studenter som studerar med funktionsnedsättning och ännu inte har ansökt om riktat pedagogiskt stöd, så gå in och gör det på vår hemsida. Har du frågor är du välkommen att kontakta oss på funka.hv.se eller ringa till oss. Lycka till med dina studier!